Välkomna till vårt seminarium om cirkelns betydelse. Jag heter Maria Graner, jag är generalsekreterare för Folkbildningsrådet. Vi har regelbundet gjort cirkeldeltagarundersökningar under en lång tidsperiod. Nu var det ett tag sedan sist. Det har varit en utmaning att utveckla metoderna för att faktiskt kunna ställa frågor i tider av enkättrötthet. Men nu har vi äntligen en ny cirkeldeltagarundersökning på plats. Extra angeläget och viktigt är det förstås också eftersom vi har en pågående debatt om studieförbundens verksamhet i ljuset av fusk och felaktig bidragsrapportering som har upptäckts på senare tid. Så att jag vill verkligen säga varmt välkommen hit och med det så lämnar jag över till vår moderator Frida Sandegård. Tack så mycket Maria. Så syftet med det här lunchseminariet är alltså studiecirkelns värde och betydelse för individer och samhället i stort. Och vi är här fysiskt på plats, alla som ska delta idag. Och ni sitter hemma på era arbetsplatser med avstånd. Och jag vill säga att ni kan ställa frågor i chatten under tiden. Vi ska hinna med så många frågor som möjligt. Vi kommer då inleda den här stunden med att författarna till den här rapporten, studien Cirkelns betydelser, får berätta vad deras fynd består av. Så jag ska få presentera Pelle Åberg, docent, Ersta Sköndal Bräcke högskola och Tor Rutgersson, författare och frilansskribent. Välkomna! Ja. Tack så mycket. Roligt att vara här och få prata om den här studien som vi ägnade ganska mycket tid åt här under våren och förra året. Vi är här då för att prata om studiecirklar och mer specifikt om hur deltagarna upplever sitt deltagande i studiecirklar. Och följaktligen så är då huvudfrågan som vi ställer i den här studien är vilka betydelser har då cirkeldeltagandet för de som deltar? Och det är alltså den frågan vi griper oss an i den här rapporten. Och vi söker då den upplevda påverkan såväl i privatliv som i föreningsengagemang, arbetsliv och så vidare. Och vi försöker också att få syn på vad det är som spelar roll. Om det till exempel är ämnet eller arbetssättet, det sociala samspelet i gruppen eller något annat. Dessutom undersöker vi systematiskt eventuella skillnader mellan olika cirkeltyper, olika typer av studiecirklar som vi delar in i tre typer. Dels då kamratcirklar, där en grupp individer tillsammans gemensamt bestämmer att starta en cirkel. Dels föreningscirklar, där cirkeln då arrangeras i samarbete med en förening eller organisation. Och dels programcirklar som ingår i studieförbundens annonserade utbud. Och för att då få svar på de frågor vi intresserar oss för så genomförde vi två separata enkätundersökningar under hösten 2019 som ställdes då till en panel av cirkeldeltagare. Vi genomförde också fyra fokusgruppsintervjuer i Östergötland där vi också då fångade upp de här olika cirkeltyperna. Och slutligen så genomförde vi också 7 individuella djupintervjuer för att ytterligare liksom fördjupa vår förståelse för det här materialet och kunna skildra de här deltagarnas upplevelser lite mer på djupet. Och jag och Tor kommer då under den här presentationen att röra oss lite in och ut och försöka väva ihop de här kvantitativa och kvalitativa materialen som vi har kollat närmare på. Ja. Och det vi kommer hinna med det är liksom en överblick av allt som finns i den här studiens hela 96 sidor. Då. Så det blir ju inte ord för ord såklart. Men i grova drag, som Pelle säger, vi har enkäterna där vi får många svar från en större grupp människor. Och sen har vi då fokusgruppsintervjuerna och djupintervjuerna där vi får mer individuella berättelser. Och tillsammans så ger det här då förhoppningsvis en bild av studiecirkelns olika betydelser. Ja, och om vi då börjar med att vända oss lite till de här tre cirkeltyperna som jag nämnde inledningsvis så kan vi här se att bland de som har svarat på våra enkäter då så är det alltså 55% av deltagarna som har gått i en föreningscirkel. 24% hade deltagit i det vi kallar programcirklar och 17% i kamratcirklar.
Och när man tittar på den här figuren då utifrån olika bakgrundsvariabler som ålder, utbildningsbakgrund och så vidare. Så om man använder det som filter så finns det ganska få tydliga skillnader mellan deltagargrupper. Det enda som slår igenom något är att det är en större andel av de som är födda utanför Sverige som har deltagit i föreningscirklar. Och framförallt att de som är födda utanför Europa är underrepresenterade i kamratcirklar. Men övriga variabler ger inte så stort utslag här. Sen ska jag inte heller, givet det här formatet, fördjupa mig allt för mycket i generella resultat som de här enkätstudierna gav. Utan vi ska ganska raskt ta oss vidare mot tre dimensioner som vi tycker oss ha kunnat identifiera genom det här arbetet. Men ändå säga någonting lite mer övergripande. Och då kan man säga generellt, när man ser på de motiv som folk har angett för varför man deltog i studiecirkeln, så är det lite övergripande framförallt saker som har att göra med dels sociala motiv och dels sånt som har att göra med en önskan att bilda sig vidare. Det är de som får mest stöd. Motiv som har att göra med att förkovra sig för arbetslivet, den typen av frågor eller den typen av påståenden, de får mindre stöd. Men det kan i sig delvis också bero på att för många äldre så är det inte en lika relevant variabel, och de är en ganska stor del av det totala antalet cirkeldeltagare. När det då gäller vad man anser att man fick ut av sitt deltagande, alltså inte motivet utan utfallet, så ser mönstret väldigt likartat ut. Och det finns en väldigt hög överensstämmelse mellan motiv och utfall. Så att man kan väl säga att cirkeldeltagarna i stor utsträckning tycker att de fick ut det som de förväntade sig, helt enkelt. Sen finns det ju mycket mer att säga om sådana här generella resultat, men då får vi nog hänvisa till rapporten i det här fallet. Men en sak till ska jag nämna, och det handlar om vem det är som då bestämmer vad som sker i de här cirklarna. Hur deltagarna upplever sina möjligheter att påverka. Och vi hade med ett par frågor om detta i enkäterna, men den här får då lite grann illustrera det här området. Och till att börja med ska jag säga att det var 3/4 drygt av deltagarna som menade att de kunde påverka cirklarnas upplägg. Och i den här figuren ser vi då hur svaren fördelar sig gällande hur innehållet i cirklarna bestämdes. Och här kan vi då titta, här tänkte jag då fokusera bara på hur svaren här förhåller sig till våra 3 cirkeltyper. Och då ser man att de flesta som menar att innehållet bestämdes gemensamt av deltagarna, de kommer från kamratcirklar, medan nästan ingen av dem kommer från programcirklar. Bland de som har gått programcirklar så är det istället betydligt vanligare än i de andra cirkeltyperna att man anger att innehållet bestämdes av cirkelledaren, studieförbundet eller liknande. Men att det ser ut så, det är ju inte negativt, i alla fall inte från deltagarnas perspektiv. För att de här olika cirkeltyperna, de kommer ju nämligen med lite olika typer av förväntningar. Och mer om det på slutet faktiskt. Och i de här analyserna som vi då gjorde så tyckte vi sen kunna utvinna 3 olika dimensioner, som jag sa. Och det är också de här 3 vi kommer utgå från i resten av den här presentationen. Och det är dels då den individualistiska bildningsdimensionen, som vi har kallat den. Och den har då att göra med betydelser för den individuella deltagarens bildningsresa. Den andra är den sociala dimensionen, som har att göra med då betydelse för sociala nätverk, för gemenskap. Och den tredje är vad vi kallar för kompetensdimensionen, som har att göra med då upplevda betydelse för till exempel deltagarnas plats i arbetsliv, i föreningsliv och så vidare. Men först då något om den individualistiska bildningsdimensionen. Och denna har då att göra med individuellt inriktade motiv och utfall av det här deltagandet. Här hittar vi då svar på frågor kring deltagande, som att man deltar för att öka sin allmänbildning eller för att lära sig mer inom ett speciellt intresseområde. Och när man tittar på det så ser vi på de här frågorna, så ser vi att nästan 70% av de svarande menar att de sökte sig till studiecirkeln för att öka sin allmänbildning. Och över 90% såg att lära sig mer inom ett intresseområde som ett viktigt motiv för sitt deltagande. Ser man då på våra cirkeltyper igen, så är det deltagare från föreningscirklar som lyfter allmänbildningsmotivet lite mer än övriga. Och även om det då finns
viss skillnad mellan motiv och utfallsvariablerna här. För vi frågar ju också om vad man tycker sig har fått ut, om man har ökat sin allmänbildning, om man har lärt sig mer. Så ser vi dem, jag har lagt in de siffrorna här också. Men det är en väldigt, som jag sa innan, så är det också här en väldigt god överensstämmelse mellan motiv och utfall. En annan fråga som då har att göra med den här dimensionen rör deltagandet som ett sätt att få pröva något nytt i sitt liv. Och det är också något som många anger som viktigt för att delta. Och för den frågan så finns det vissa skillnader beroende på cirkeltyp som vi då kan se här. Och som framgår här så anger deltagare i programcirklar i något större utsträckning än övriga att just det här att pröva något nytt i sitt liv har varit viktigt. Och vi ser återigen samma mönster då när det gäller utfallsvariabeln. Och det stämmer också väldigt väl överens då med intrycken från fokusgruppsintervjuerna och djupintervjuerna. För många berättar där att det handlar om brytpunkter i livet. Det kan vara att gå i pension till exempel, att flytta kan vara en sån sak, bli av med jobbet, mer negativt laddat förstås, eller en viss födelsedag. De här brytpunkterna där en kanske känner att jag vill addera någonting nytt i mitt liv eller gå tillbaka till någonting som jag gillade tidigare som har liksom försvunnit ur livet. Och kanske så vill en helt enkelt ha liksom en förändring på något sätt då. Och den här typen av berättelser som finns överallt i intervjumaterialet, inte bara hos deltagarna i programcirklar utan hos även kamratcirklar och föreningscirklar, de är ganska inspirerande tycker jag att ta del av. Men de är faktiskt vanligast just hos programcirkeldeltagarna. Ja, och med det då så tänkte vi förflytta oss till den sociala dimensionen som då har att göra med sociala kontakter, gemenskap, liknande aspekter. Och den här figuren då visar att den sociala kontakten, det vill säga att få vara en del av en gemenskap, få umgås med andra, få chansen att träffa nya människor och på så sätt då vidga sina sociala nätverk, det har varit viktiga delar i de flesta deltagares upplevelser av en studiecirkel faktiskt. Och de här aspekterna som motiv för deltagande var som sagt, det var viktigt för de allra, allra flesta. Dessutom verkade det gälla i stort sett lika mycket för alla deltagargrupper. Möjligtvis något mer då för de som är födda i ett annat land än Sverige och då främst de som är födda i ett land utanför Europa. Och allra tydligast då gällande frågan kring om cirkeldeltagandet har gjort att man har lärt känna nya människor. Där slår det igenom något. Om vi då tittar på den sociala dimensionen utifrån de här cirkeltyperna så ser vi här i exemplet då med frågan om umgänge och gemenskap att det är en klart större andel av dem som har deltagit i föreningscirklar och kamratcirklar som anger gemenskapen som ett viktigt motiv. Det är en avsevärt mindre andel av dem som har deltagit i programcirklar som lyfter fram detta. Det kanske kan ses som inte så väldigt förvånande möjligtvis. Om vi antar att kamratcirklar i stor utsträckning ju liksom bygger på redan existerande sociala kontakter, sociala nätverk. Och föreningscirklar ingår ju också redan i ett etablerat socialt sammanhang. Medan då programcirklarna kanske kan framstå som mer kopplade till kompetensutveckling, individuella strävanden snarare än den här infattningen. Och i intervjumaterialet så förstärks värdet av den sociala dimensionen ytterligare och den framstår då som den allra viktigaste. Inte bara för att den värderas högt av alla utan också för att den verkar påverka upplevelsen av de andra dimensionerna också. Och dessutom så påverkar det sociala samspelet hur deltagarna liksom upplever andra komponenter som studiematerial eller lokal och till och med cirkelledaren. Och det här är också någonting som jag ska få be att återkomma om lite senare. Vi rör oss då till den sista av våra tre dimensioner, det vi har kallat för kompetensdimensionen. Där vi då försöker, alltså det fångar upp olika kopplingar som deltagarna gör mellan sitt cirkeldeltagande och att då utveckla sig i sånt som har betydelse för dels deras arbetsliv och dels deras föreningsengagemang. Det handlar med andra ord om en mer nyttoorienterad dimension som vi fångar med hjälp av ett antal frågor i enkäterna. Och vi ska här diskutera det utifrån exemplet med hur man menar att cirkeldeltagandet relaterar till ens möjligheter på arbetsmarknaden. Men först ska vi notera att när det gäller de här frågorna
så fanns det en viss skevhet i materialet att hantera. För den äldsta åldersgruppen, de som är 65 år eller äldre, så var det här av förklarliga skäl inte så aktuella alternativ helt enkelt, utan ledde till en viss skevhet som jag sa. Så därför har vi, när vi har gjort den här analysen, också lyft ut den gruppen just när det gäller de här frågorna. Och ser vi på de här figurerna då, så det som står inom parentes är siffrorna som gäller om den äldsta åldersgruppen också räknas in. Det vi kan säga här då är att vi ser i samtliga arbetslivsrelaterade motiv, även i den här frågan då som vi har lagt upp som exempel, att män, personer från den yngsta åldersgruppen, de som är under 34, och deltagare som inte är födda i Sverige är överrepresenterade bland de som väljer de här alternativen. Och när det gäller cirkeltyp så är det något fler bland programcirkeldeltagare än övriga typer som betonar de här alternativen. Och sen när vi tittar på om deltagarna också har upplevt då att cirkeln har spelat roll för arbetsliv, arbetssökande eller föreningsliv, så är det samma grupper, alltså en övervikt för män och yngre under 34, som tycker så. Och återigen så är det dessutom en signifikant större andel personer som är födda i ett annat land än Sverige, och särskilt då i länder utanför Europa. Sen då i rapportens sista del, när vi har gått igenom de här dimensionerna och försökt fånga upp och illustrera dem, så vänder vi blicken återigen mot lite mer övergripande resultat som bland annat berör arbetssätt, upplevda skillnader mot andra typer av utbildning och så vidare. Och när det gäller hur man arbetade i cirkeln, alltså vilka metoder man använde sig av som delar i sitt lärande, så finns det ett antal varianter som vi frågade om i våra enkäter. Och den här figuren visar då resultaten för detta lite sammanfattande. Och som vi kan se menar de flesta deltagare att de har arbetat i grupp största delen av tiden. Det är också vanligt att man har samtalat utifrån deltagarnas kunskaper, att cirkelledaren har visat och demonstrerat olika saker och så vidare. Bland de som får alternativ som får minst stöd så finner vi framförallt att man arbetade var och en för sig på egen hand. Och även att man samtalade utifrån ett skriftligt studiematerial får inte så mycket stöd. Men vanligast är alltså, som det här resultatet visar på, menar vi, att lärandet framförallt då struktureras som en kollektiv process. Sen finns det en del skillnader när det gäller vilka arbetssätt man använder sig av i cirkeln kopplat till de tre cirkeltyperna. Man arbetade mer i grupp om man gått antingen i en förenings- eller en kamratcirkel, och alltså mindre då i en programcirkel. Bilden av programcirklarna, att de möjligen har en mer individualistisk prägel, det förstärks ytterligare av att deltagare från den typen av cirklar i signifikant större utsträckning än deltagare från de andra typerna uppger att de arbetade var och en för sig mesta delen av tiden. Och betydelsen av cirkelledaren betonas också mer i programcirklar. En intressant notering från intervjumaterialet, det är en om studiematerialet. För studieförbund så brukar det ofta vara så här att just studiematerialet, det är väldigt viktigt som en form av liksom nästan legitimering. Se här va, hur vi använder riktiga böcker, och det finns en plan och en struktur för vår verksamhet. Men i verkligheten, när vi pratar med människor, så oberoende av vilket material som då står inskrivet i systemen, så använder inte studiecirklarna något förutbestämt studiematerial i någon större utsträckning. Det är klart att det förekommer, men det betyder inte att det inte finns något studiematerial. Däremot så innebär det att studiematerialet är levande, precis som det demokratiska lärandet är levande. Alltså deltagarna skapar materialet tillsammans. De hittar information och böcker och artiklar och filmer baserat på frågor som dyker upp i verksamheten. Och i programcirklarna så kanske cirkelledaren letar fram nytt material baserat på hur gruppen svarar på olika moment. Och sen i föreningscirklarna då skapas kanske både upplägg och material baserat på de kunskapsbehov som finns i föreningen och på liksom medlemmarnas egna färdigheter helt enkelt. Så, nu ska vi försöka sammanfatta det här då, och vi kan konstatera att alla de här tre dimensionerna som vi har gått igenom är viktiga, men förstås olika viktiga för olika personer. Men vi vågar dock ändå påstå att de hänger ihop och de påverkar varandra. Och det är här som jag vill återkomma då till den sociala dimensionen.
För även om yngre män och utrikesfödda och deltagare i kamratcirklar skattar den sociala aspekten något högre än övriga respondenter, så är nämligen gemenskapen som studiecirkeln skapar något som nästan samtliga deltagare uppskattar och värderar högt. Ibland handlar den här gemenskapen bara om den tid som deltagarna faktiskt träffas på cirkelträffarna, men ibland så växer den här gemenskapen som börjar i studiecirkeln till nära vänskaper, gemensamma åtaganden och livslång vänskap. Studiecirkeln är alltså en mötesplats som skapar ringar på vattnet. Dessutom, samspelet i gruppen påverkar också hur deltagarna upplever de andra dimensionerna och utfallen av sina mål. Om gemenskapen haltar så upplever deltagarna att de inte lär sig lika mycket, de blir inte lika allmänbildade, de lär sig inte lika mycket inom sitt intresse. De får inte nya kunskaper för arbetsliv eller föreningsliv. Så en slutsats är alltså att den individualistiska dimensionen och kompetensdimensionen på ett sätt är beroende av den sociala dimensionen. Vilket på något sätt också säger en del om vilken typ av lärande som sker i studiecirklar. Det handlar om ett kollektivt lärande där alla bidrar med någonting i processen. Och det för oss då till den här kniviga frågan om vilka komponenter i cirkeldeltagandet som deltagarna upplever som allra viktigast. Och det här skiljer sig då en del mellan de olika cirkeltyperna som vi har varit inne på. I programcirklarna så förväntar sig deltagarna en större uppstyrning. Det finns ett visst mått av förutbestämda mål här som deltagarna förväntar sig att cirkeldeltagarna ska ta dem igenom och till. Cirklarna marknadsförs ju också ofta på det sättet. Lär dig franska, lär dig att dreja eller lär dig Excel till exempel. Och i en sån kontext så ställs vissa förväntningar på cirkelledaren. Men det som inte syns vid första anblick, men som framkommer då mer i intervjumaterialet, det är ju att de andra komponenterna fortfarande är viktiga, även om de först inte syns. En bra cirkelledare i programverksamheten kanske anses duktig just därför att hen kan kombinera ett demokratiskt arbetssätt med ett bra studiematerial till exempel, och samtidigt ge individuell stöttning och hjälp när det behövs. Och det är dock något som deltagarna inte nödvändigtvis ser eller upplever direkt, utan det är när vi ställer följdfrågor som det kommer fram. De kanske bara tycker att ledaren och därför cirkeln var bra eller dålig. Kamratcirklarna är annorlunda därför att de skapas av en grupp människor som redan på förhand vet att de vill göra någonting tillsammans. Ofta baserat på ett gemensamt intresse. Och därför blir också gemenskapen extra viktig. Stort fokus hamnar på hur gruppen fungerar tillsammans, när de ska skapa och lära. Och i kamratcirkeln så är det gruppens förmåga att arbeta tillsammans som därför blir den viktigaste komponenten. Som avgör hur väl de kan nyttja då andra komponenter som studiematerial eller utrustning. Kanske har de startat cirkeln för någonting som de redan gör. Men de förväntar sig nu att få stöd och hjälp av studieförbundet. Så att deras upplevelse av cirkeln beror också på hur väl studieförbundet kan stötta dem. Det kan handla om kostnadsersättning förstås, lokaler, utrustning. Det kan också handla om cirkelledarutbildningar, utbyte med andra cirklar och möjligheter till vidareutbildningar. Föreningscirklarna kan sägas då fungera på samma sätt som kamratcirklarna fast på en större skala. Med studiecirkeln som verktyg kan föreningarna adressera kunskapsbehov som finns hos medlemmarna, men också såklart få hjälp med ekonomi och andra behov genom då att delar av verksamheten kan drivas i cirkelform. Arbetet handlar då om att ständigt inventera vilka kunskaper finns i föreningen och vilka kunskaper efterfrågas i föreningen. Den största drivkraften kan sägas vara omtanken för andra. Hur kan vi hjälpas åt? Så, för att avsluta. Vad som anses viktigast kan variera beroende på behov. Men i slutändan fungerar inte en cirkel om inte människor arbetar tillsammans. Tack! Otroligt mycket material och otroligt många olika berättelser och vittnesmål ni måste få ha tagit del av. Tack vill jag också säga till alla som har liksom deltagit i av sin tid till det här för att komma fram till detta. Var det någonting som förvånade er
att så här, det här trodde vi inte att vi skulle hitta? Eller det här hittade vi ännu mer av? Det är svårt att svara på den frågan, tycker jag, utan att liksom, lansera ett helt nytt resonemang som tar lika lång tid. Men väldigt kort så fanns det cirklar som inte gick att kategorisera i de här tre typerna, som hade andra typer av funktioner. Och där studieförbundet spelar liksom en väldigt viktig samhällsroll som ibland är osynlig. Vad är det, undrar ni? Ja, då får ni läsa rapporten. Spoiler, spoiler. Oj, oj, oj. Okej. Och de här tre olika dimensionerna som ni pratade om, den sociala, den individuella och kunskapsdimensionen, de hänger samman på olika sätt för lärandet. Men den sociala gemenskapen är liksom en förutsättning för lärandet. Kan jag påstå det? Ja, alltså i någon utsträckning så verkar det ju vara precis så. Det är ju så att även utan så mycket av den nära sociala gemenskapen så är det ju många som får ut massor av sina cirklar. Och för många är kanske inte ute efter den alls, utan man är därför att man vill lära sig Excel. Man är ute efter någonting mer kurslikt, och då tror jag man lär sig lika bra. Men det som är intressant, apropå vad som förvånar, men vad som blev tydligt för oss, det är väl just det som Tor var inne och pratade om, att de hänger ändå samman i någon mening. Sen så kan man fortfarande lära sig en massa och vara väldigt nöjd utan att ha varit del. För det är ju i viss mån en självvald också att ingå i en gemenskap eller inte. Mm. Men för många verkar det bli någonting som man ändå väljer. Just det. Och vad skulle betydelsen på samhällsnivå kunna vara då, om vi säger att det är ett stort värde, uppenbart verkar det som, att ingå i ett sammanhang? Vad är värdet av det? Förutom för individen, att det kan ge massa härliga effekter, men på en samhällsnivå. Framgår det på något sätt i? Ja, det är ju alltid svårt att dra de kopplingarna tydligt, för vi kan inte prata om kausalitet när det gäller sådana saker, det går inte riktigt att mäta. Men om man tänker lite kring det så tänker jag ändå att till exempel att man möter nya människor, man svetsar samman i en grupp, man lär sig att arbeta tillsammans just. Alltså exakt slutmeningen från Tor egentligen, att man lär sig det där. Det gör man inte bara i en studiecirkel naturligtvis, det kan man göra i många andra sammanhang. Och det finns ju en diskussion som har förts länge, alltså att man gör det inom föreningsliv till exempel. Men studiecirkeln verkar ju också vara en sådan arena där man kanske lär sig den här, man kanske känner en samhörighet, man kanske knyter an, även om inte ämnet i sig har någonting med samhälle eller demokrati eller den typen av frågor att göra, så praktiserar man någonting. Mm. Sen måste man också fråga sig, vad innebär isolering och vad gör det med människor? Och det finns ju berättelser i materialet om äldre som bara har studiecirkeln som enda sociala funktion liksom, under veckan eller månaden. Det finns berättelser om föreningsaktiva som ger liksom allt i sin förening för att de har förlorat jobbet och då liksom får mening med sin vardag. Och på det sättet så tror jag att det bygger liksom en framtidstro i samhället. Därför att om vi känner oss utestängda, dörrarna är stängda och möjligheterna är få, liksom, då gör det någonting med människan. Någonting som folkbildningen kan motverka. Just det. Tack för er presentation. Den lockar i alla fall mig till vidare fördjupande läsning. Vi ska nu släppa över och gå in i ett panelsamtal. Och vi kommer möblera om lite här. Ni kommer få se namnen på paneldeltagarna, och häng kvar så ses vi snart. Och kom ihåg att det går att ställa frågor i chatten, så fångar vi upp det som vi hinner med. Välkomna tillbaka. Då ska vi lyssna till den här panelen som ska få kommentera materialet i studien, men också prata lite vidare om vad cirkelns och studieförbundens effekt och värde är i samhället. Varmt välkomna till er, vill jag säga. Ni kommer få presentera er själva, och så ska vi
föra det här samtalet en stund. Banar, vill du börja? Ja, jag heter då Banar Samvet och representerar Studieförbundet Vuxenskolan där jag är utvecklingschef på förbundskansliet. Välkommen. Tack snälla. Jag heter Mikael Samfridsson. Jag är kommunalråd i Linköpings kommun. Varmt välkommen. Och jag heter David Samuelsson och jag är generalsekreterare för Studieförbunden i samverkan. Ja. Bransch- och intresseorganisation för studieförbunden. Bransch- och intresseorganisation för studieförbunden? Ja. Ja, tack. Så, alltså det är ju mycket i den här studien som ändå visar på att det verkar ju vara bra saker som pågår. Det verkar ju komma ut liksom massa häftigt. Det händer goda grejer. Men om vi ändå ska så här, sticka ut huvudet lite ur cirkeln och fundera på så här, vad är det som, vad skulle kunna hända ännu mer, ännu bättre? Vad är det som inte sker idag? Är det något stickspår som ni i er verksamhet dagligen går och brottas med och tampas med? Vem behöver till exempel läsa den här för att förstå kanske ännu mer vad det är som faktiskt studiecirkeln har för typ av effekt? Jag börjar gärna. Ja. Men jag tänker att ett studieförbund som Studieförbundet Vuxenskolan då, är en samhällsaktör. Mm. Och att få den här gåvan i en rapport som värderar vår verksamhet, det är ju så, det är det vi alltid säger på förbundskansliet, säger vi alltid till våra avdelningar. Så här, tänk på att dela med er goda exempel. Det här är ju ett gott exempel. Och jag gillar att man utvärderar det givna. Om man får säga så. För cirkeln är ju lite given i vår kultur, både i som samhället men också i vår organisationer. Så det gillar jag. Jag gillar att vi identifierar vad som funkar. Jag tycker inte att jag ser så mycket vad som inte funkar i den här rapporten. Den är väldigt positiv. Men det som är intressant för mig då är att ta hem den här och se på, okej, det här funkar. Var har vi lite av det här och hur kan vi förstärka det? För det första är det en kvalitetssäkring av det vi gör. För det andra så kan man använda rapporten som en språngbräda för att göra mer av. Och sen så är det ju alltid intressant att kolla på. Det här är ett gott exempel. Det här fungerar. Vilka ingår inte i den här fungerande kontexten? Just det. Och då menar jag samhällsskikt. Det kan vara målgrupper i samhället. Det kan vara socioekonomisk utsatthet, men även idédimensioner, landsbygdsperspektivet och så vidare. Och där vet jag att vi har precis släppt en rapport internt där vi vet att vi når inte unga traditionalister i förort och i bruksort. Vi vet att vi inte når kvinnor med små barn. Och vi vet att vi inte... Nu måste jag säga. Nu tappar jag det. Kvinnor med små barn, unga traditionalister och... Vet du det här, David? Lågutbildade män, kanske? Nej, jag tror inte. Jag tror det ingick i... Men okay. Gud, förlåt, jag måste få återkomma. Men vi har gjort en rapport som visar på vilka vi inte når. Och ja. Då tänker jag så här, det här är bollen, den fungerar att spela med. Just det. Var hittar vi fler spelare? Ja. Det är vårt uppgift och uppdrag i den samtid vi befinner oss i. Just det. Och för dig då som jobbar på ett av de här 10 studieförbunden, vad betyder den här rapporten för dig? Det är en kvalitetssäkring i en tid där vi blir ifrågasatta. Är det viktigt att visa på att vi vet att det fungerar? Det är skönt att få det bekräftat. Men det är, jag tänker också att många växer upp med att veta vad en cirkel är. Många andra gör inte det. Och då innebär då att jag tänker på att vi har en utmaning gemensamt. Att vad är folkbildningen? Vad betyder den för samhället? Det är ett steg i sig. Nästa steg att förklara det som sker i folkbildningen, det vill säga cirkelmodellen. Och där det är ännu längre bort i att kommunicera betydelsen av modellen. För det är ju modellen vi vill värna om, framför allt. Alltså, vi värnar om organisationerna, men organisationernas existens bygger ju på den här modellen. Så det är skönt att få den bekräftad, men jag tror att vi kan göra mer av den. Och jag tror att vi har en uppgift att jobba med opinion och påverkan kring de här frågorna. Och det är jättekul att ett kommunalråd är här för att få det perspektivet också. Ja, låt oss höra, Mikael. Vad betyder den här studien för dig som kommunalråd? Ja, men mycket av det som Banar säger är ju viktigt att höra också, tänker jag. Och jag kan instämma i det också. Men jag tänker att för oss som är kommunpolitiskt aktiva och som ju också spelar en viktig roll för folkbildningen, så tänker jag att den här ger ju oss argument att fortsätta stötta folkbildningen också lokalt, regionalt.
Och jag tänker att det är viktigt att Kommunsverige också gör det fortsättningsvis. Och rapporten ger ju värdefulla svar på varför vi ska stödja folkbildningen, vilken betydelse den faktiskt har i ett kommunsammanhang och kanske ett regionalt sammanhang. Det jag fångas lite grann utav, som egentligen inte kanske skrivs jättemycket utav i den här rapporten, den kommer upp då och då, men som Tor väljer att avsluta med, är ju den demokratiska aspekten, alltså den demokratiska skolningen och hur man lär sig att söka svaren tillsammans, men hur man också lär sig att jobba fram lösningar tillsammans. Jag tänker att det är ju inte bara svar man vill ha, man vill ju också ibland göra någonting, och då tänker jag att studiecirkeln funkar som en sån arena att faktiskt snickra ihop sina förslag och sen kunna ta dem vidare till sin föreningsstyrelse, till något kommunalpolitiskt sammanhang eller till studieförbundet och så vidare. Så att det blir ju också en verkstad på något vis utöver det som rapporten så tungt vilar i med lärandet. Och då tänker jag att cirkeln är den här platsen där man också nätverkar, bygger ut sina kontakter. Man kanske får träffa personer som man inte skulle ha träffat annars. Och på det sättet också skapa insikter. Så jag tänker att det i kombination med liksom den här rapporten ändå är väldigt viktig för politiker på olika nivåer att få möjligheten att lära sig mer utav, tänker jag. För det, då tänker jag också att samarbetet mellan kommun och folkbildning behöver ju inte enbart vara en ekonomisk transaktion. Den är ju viktig naturligtvis, men jag tänker att den skulle också kunna tas vidare till en större dimension där folkbildningen också spelar en roll i kanske i verksamheterna eller i ett arbetsplatsförlagt lärande, i ett hemtjänstlag, för att man ska få möjligheten att utveckla sig eller på andra sätt i kommunens egna verksamheter utöver det ansvar man har för befolkningen och geografin. Just det. Får jag bara lägga till en sak? För när du sa demokrati så kom jag på den tredje gruppen. Och det är faktiskt en väldigt intressant och viktig grupp. Det är värdestyrda unga vuxna. Det är människor som är väldigt aktiva i vårt samhälle idag. Som har stora plattformar och som liksom vill påverka samhället. Det är ju typiskt sådana som vi vill ha i vår verksamhet. Men vår verksamhet är lite för tråkig och långtråkig. Och man förstår inte om man ska fylla in några rapporter och det är namnlistor och så vidare. Så det är faktiskt en viktig målgrupp som vi också tappar. Som är demokrati. Byggare. Farhågan där, om jag får raljera lite, det är ju att om det är så att den demokratibygget sker någon annanstans där man med snabb, alltså man vill inte bilda en förening, man skapar en Facebookgrupp för det går fortare att påverka politikerna och så och annat, så tappar man det här tillsammanslärandet. Så de är, även om de är aktiva samhällsaktörer och i många fall goda förebilder och ledare, så är det viktigt att få in dem också, om man får säga så, in i det här tillsammanslärandet. För ett, så kan de bidra med sitt perspektiv, men de också får möjlighet att möta andra perspektiv. Jag är väldigt, väldigt feminist, liksom. Jag ska inte säga radikal kanske, men jag tycker att feminismen är viktig. Och då tänker jag, liksom så här, om jag inte får med mig männen, hur långt kommer jag kunna gå då? Så lite så. Och det är ju tillsammanslärande. Så du, förlåt, men du påminner mig om just den demokratiska starka gruppen också. Mm. Jag tänker att studieförbunden, jag kanske inte ska tycka så mycket om studieförbunden, men jag ändå tänker att en viktig roll som de spelar i alla fall i det här demokratibygget, det är ju att vara den där cirkelledaren som förmår att visa på metoder och arbetssätt och så vidare. Oavsett var det sker, precis som du säger, på nätet kanske det krävs ett sätt att jobba i en annan arena, ett annat sätt. För jag tänker just att det demokratiska arbetssättet är ju någonting som vi alla måste hjälpas åt med att värna och visa och hjälpa varandra att kunna använda det på rätt sätt. Mm. Eller lära varandra att använda det på rätt sätt om det nu är någon som behöver mer lära sig det. Det kan ju finnas grader av liksom kunskaper, tänker jag. Mm. David, vill du kommentera detta? Former för lärande och vilka vi inte når vid studieförbunden? Ja, men det är en fantastiskt fin rapport och det är jättekul och jag är jätteglad att få vara med här och diskutera med er. Men, och det första man slås av med rapporten är att det är ju 600 000 människor som deltar i de här studierna. De gör det liksom frivilligt på eget initiativ
och de får ut så mycket positivt av det. Så det är liksom det första. Men sen din fråga var ju, vad kan vi göra mer, vad kan vi göra bättre? Och då kan väl jag se att det är klart att vi för oss är det väldigt viktigt att nå till de som har de kanske största behoven. Och då har du ju personer som har kort utbildning eller de som har större behov på andra sätt, funktionsvariationer eller om de är nya i Sverige och så. Och där kan man ju se att det är klart att vi kan bli bättre på det. För att det finns ju grupper som söker sig till oss på studieförbunden som gillar att utbilda sig för att de har utbildat sig mycket. Och det är ju inget fel i det. Det är precis, jag menar, om vi jämför oss med Kultursverige så ser man att vi har mycket mer bredare och jämnare fördelning av vilka som deltar. Men det är klart att det kan bli ännu bättre och vi skulle kunna bli ännu duktigare på att nå ut och nå fram och dra till oss grupper som kanske har ännu större behov. Då. Så det är väl liksom... Mm. Ja. Vad skulle ni säga? Folkbildning kan man ju prata om väldigt brett och så prata om folkbildning som sker inom ramen för studieförbunden. Vad är liksom den stora skillnaden? Jag tycker att ni har varit inne lite på det, men vad är skillnaden i effekt eller finns det andra? Vad händer i studieförbunden? Vad är det med folkbildningen där? Jag har ju såklart ett svar på den frågan. Ja! Ja, annars vore det ju konstigt. Nej, men så, jag tänker att samhället är större än staten och regeringen och kommuner. Förlåt, men så är det ju. och jag tänker att det vi gör tillsammans är viktigt. Och det breda folkbildningsbegreppet är faktiskt viktigt. Även om vi ofta kan hamna i, precis som du beskrev tidigare, med, det ska inte vara en transaktionsärende. Vi ska inte organisera oss utifrån transaktioner. Prata mer om det skulle jag vilja göra. Mer om värdet. Ja, värdet av den breda folkbildningen också. Mm. För vi gör massa saker som inte registreras i Gustav, som är vårt verksamhetssystem. Det mervärdet tror jag vi absolut kan tjäna på att prata mer om. För det finns ju massa sidoeffekter av det vi gör. Och om jag frågar dig då, vad är det värdet? Jo, men det är lite det som vi har pratat om, lite samhällsbygge, lite att få det Tor, tror jag, sa, det här med att känna att man kan ha framtidstro. Alltså de här sidoeffekterna, spillover-effekterna av att jag är viktig i samhället, det är någon som lyssnar på mig, min åsikt i den här konstellationen är värdefull. Det var någon som lyssnade på mig, men det var också kanske någon som till och med lärde sig någonting av mig. Och jag kanske inte, alltså i vissa fall kanske i det sammanhanget är jag inte professor i ämnet, men ändå blir jag lyssnat på. Så att den här respekten, jag som har jobbat många år med ungdomar vet ju att när man skapar det forumet och den tilliten så blir det en spillover-effekt på hur man känner sin roll i samhället. Att förstå hur kommunen är uppbyggd och förstå vem trafiknämnd och så vidare gör ju att du, när den här lampan är sönder på den här gatan så slipper du gå runt med näven i byxfickan. Du kanske till och med slipper kasta en sten på den här för att ta sönder den ännu mer, för olika människor reagerar olika på en samhällsfrustration. Och veta att det är trafiknämnden och de har en app där man kan ta bild på den trasiga lampan. Alltså, den förståelsen gör ju att du inte behöver gå runt med den här enorma frustrationen. Så det är det jag menar med att det finns en spillover-effekt som jag tror vi kan hämta hem. Mm. Eller hämta hem, det gör vi redan. Där kan vi vara stolta. Vi gör mycket sånt. Vi behöver kanske prata om det mer då. Kanske, ja. Behöver vi prata om det. Men... Jag tycker man kan lyfta fram två saker som ju knyter. Jag tycker det var väldigt fint i den här utvärderingen att de här tre dimensionerna med det sociala lärandet, bildningslärandet och kompetensen. Och jag tycker en i den sociala sidan är, man pratar ju ofta om att det är de största värdena i vårt samhälle som gör att vi har de kvaliteterna vi har. Det är tilliten mellan människor. Att människor, man kan lita på någon man inte känner och man tror. Och det tror jag skapas genom möten. Möten mellan människor. Man pratar, man träffar sådana som är lite annorlunda än en själv och ser och förstår och har möten. Och så den sociala aspekten är jätteviktig. Möten och samtal. Och sen tycker jag en annan spännande del i den här, åt helt andra hållet, den här kompetensdelen. Det är ju så att säga inte ett av våra uppdrag. Det är ju inte ett av syftena med folkbildningen i studieförbundet att man ska få jobb eller så. Men ändå, hälften av deltagarna gör det här för att förkovra sig och få bättre chanser för jobb. Och vi vet av andra rapporter att det hjälper dem att få jobb. Inte minst de som är nya i Sverige eller har svagare kontaktnät och sånt som vi vet är viktigt. Så då har man en kombination av kompetens och det här sociala. Så det är ju två grejer som jag tycker studieförbundets folkbildning ger. Ja. Jag tänker att studiecirkeln ger människor egen makt. Mm. Makt i den vardagliga situationen, makt över att kunna påverka saker och ting. Och jag tänker att det är väl också en viktig aspekt som du lyfter, det här med att,
att personer med kanske kortare utbildning också har ett lägre inflytande i samhället. Och där spelar ju studiecirkeln en viktig roll. Och det tänker jag att man kanske kan göra lite mer utav också. För jag menar, det upplever vi ju ibland att människor känner att jag kan ändå inte påverka. Det spelar ändå ingen roll och så vidare. Och kan man få fler människor som har den här känslan att upptäcka studiecirkeln och det här sammanhanget, så växer man ju som person. Jag tänker att en av de viktigaste faktorerna, en av de viktigare i alla fall faktorerna, är ju att människor har underbyggda kunskaper, att de har självinsikt, att de får självförtroende, och därigenom blir ju det en förutsättning för att också kunna utöva egen makt och kunna vara med och påverka samhället. Och det vet vi ju att studiecirkeln gör. Och jag tänker att här har ju folkbildningen och alla vi som tror på folkbildningen naturligtvis, men studieförbund och folkbildningsråd och intresseorganisationer, en väldigt viktig uppgift att visa och åskådliggöra de här resultaten för beslutsfattare på olika ställen. Det måste ju inte bara vara kommuner och regioner. Det finns ju ett helt näringsliv med beslutsfattare också som behöver känna till det här på olika sätt, tänker jag. Och om jag då ska sätta mig lite i stolen att säga, men jag tror ju inte att det här är så himla unikt. Om jag ska vara lite motståndare och ifrågasätta lite, vad är det som verkligen är så unikt? Varför ska det organiseras så här, genom studieförbund och på det här sättet? Är det så vi ska göra? Vad är liksom, ge mig några argument för... Ja, det är ju väldigt annorlunda. Men ta skolan. Jätteviktig kommunal uppgift. Den styrs ju. Det finns här i riksdagshuset så beslutar man om läroplaner och examensmål, och det finns skolverk och det bestäms och det ska gå till på ett visst sätt. Man Skolinspektionen kollar. Men vi har ju också behov av ett fritt lärande. I studieförbunden, man samlar människor. De samlas i föreningar som också berättas om jättebra en utredning. Och den förening känner att men vi är engagerade i en viss fråga, och sen så går de till ett studieförbund och de som jobbar med den föreningen, och de vill lära sig på sitt sätt. Och de är en grupp som pratar om vad de vill studera, och de lär av varann och så. Och det är jätteannorlunda än att gå i skolan eller högskolan eller så. Och båda behövs. Väldigt olika. Mm. Men det bygger väl det här tillitet vi har pratat om också. Alltså det är ju så. Alltså den svenska modellen är väl folkbildningsmodellen. Alltså det är ju så. Varför kan en Tegnell stå i tv och säga saker och så lyssnar folk? Ganska många gör det. Och man behöver inte en statsminister som pekar med hela handen för att det ska ske. Vi har tillit till vårt samhällsbygge, för vi känner oss som en delaktighet i det som finns runt omkring oss. Och det kan vara allt från det lokala till det globala. Så det tycker jag är väldigt viktigt. Och i Sverige har vi valt att göra det genom det här bidrags- eller systemet. Och det är för att vi tror att det är viktigt att stimulera det här demokratibygget hela tiden. Och en andemening tror jag också är att demokrati är ingenting man bara gör en gång och sen är det check och klart, utan det är någonting som konstant måste införlivas. Så jag tror att det är en viktig uppgift som kanske behöver göras på det här, kan man kalla det byråkratiska sättet eller statsbidragssättet eller vad det nu kan vara. Mm. Det är nödvändigt om vi tror att det är så här vi vill bygga vårt samhälle. Mm. Sen sker ju folkbildning även utanför det här och även i andra länder som inte har det här. Människans behov av att organisera sig och lära tillsammans kommer alltid finnas, tror jag. Men vi har valt att stimulera det, och det tycker jag är en väldigt viktig poäng att ta med. Vi tror på det, och har vi fått en rapport på att just den metoden funkar väldigt bra. De som är med är väldigt, väldigt nöjda. Jag tänker att människors möjlighet att lära sig nya saker hela livet ändå är väldigt gynnsamma här i Sverige och kanske i någon mening i Norden också, i Europa om man nu ska säga någonting kring det. Men jag tänker just den här också människors möjlighet att definiera vad är en viktig fråga för mig, vad är en viktig fråga för min ort eller för mitt samhälle eller för mitt land. Jag tänker att varför skulle de inte vara lämpliga att avgöra vad som är en viktig fråga? Och när de har väl gjort det, så finns det metoder och stöd för att tillsammans med andra kunna söka svaren på de definierade frågor. Det är precis det som det här folkbildningen bidrar med, och som samhället bidrar med till folkbildningen, tänker jag. Så att, ja, jag skulle nog säga att det är lite unikt trots allt för Sverige. Precis. Jag använder lite andra ord, men delar din uppfattning att det här är viktigt att utveckla, att bevara, att värna om. Men också skydda ifrån saker och ting som skulle kunna slå sönder tilliten till själva folkbildningen, tänker jag. Ja.
Jag tänker det är en av de vackraste grejerna jag varit med om nu var ju när jag var i SV Väst, alltså vår avdelning som ligger i väst om Sverige, västkusten. Då var det någon verksamhetsutvecklare som sa, jag tror ju inte på de här ungdomarnas, alltså det var en politik som gick emot hennes egna politiska övertygelse, men jag kommer att göra allt jag kan för att de ska få möjlighet att utveckla sin politiska engagemang, även om det går emot mig. Och det tänker jag väl, det är väl ändå demokratins fundament, att vi har människor som säger, jag tror inte på det du gör, men vill du kopiera papper så hjälper jag dig gärna, har du tänkt på den här frågan? Och så gör man arbetsplaner, för att till och med kanske köper in böcker som går emot ens egen tro. Mm. Och det är ju det som är demokratin. Mm. En annan grej vi också har beslutat genom den här institutionen, man får kalla det så, är ju att vi har sagt att demokrati ligger inte bara i beslutsfattarna som väljs in var fjärde år. Vi har ju valt med den här modellen att säga att alla vi medborgare är en del av beslutsfattande. Du har möjlighet att påverka, och där är föreningsformen en fantastisk kraft att använda för att organisera sig mot en sakfråga. Så det tänker jag är liksom, det är ju en ställningstagande till svensk demokrati. Demokratin ligger hos oss alla, inte bara hos statsministern. Mm. Som avrundning då, om vi säger att vi ses här igen om 5-10 år, så kommer en ny studie som visar massa positiva saker och lyfter fram att nu är det här i värdet och det här har hänt och det här görs. Vad för dig, vad är det framförallt som kommer synas då? Jag tänker att folkbildningen kan vara motkraft emot alla de här filterbubblorna som finns på internet idag, där man snävar in perspektiven istället för att bredda dem. Där man baserat på vad du har gjort tidigare får en ännu snävare, mer träffsäker information för dig som person. Jag tänker att folkbildningen är den motkraften. Mm. Och då tänker jag att i nästa rapport som kommer så har folkbildningen slagit sönder de filterbubblorna och kan bidra med många olika perspektiv till människor för att de ska kunna fatta sina beslut på kloka vis eller ta del av världen så som den ser ut. Får jag hänga på där, ja. Så säger jag att då skulle jag vilja att nästa rapport handlar om att när man tittar tillbaka på demokratifrågan, att svensk demokrati trots alla hot och utmaningar står inför så starkare, och att folkbildningen har varit en viktig del av det, att det här 100-årsjubileet och demokratins införande inte blev så att säga en slutpunkt, utan tvärtom att vi kunde se och bygga vidare och fördjupa genom att människor möts i samtal och bildning och jobbar med vad är demokrati. Det är inte någonting som man bara kan få att vi har det, utan det behöver man jobba med och diskutera, och att vi kan se att vi har gjort skillnad. Då vill jag förstärka det ännu mer, och just det här med att vilka är, jag tänker på ABF till exempel, nu är inte jag representant men vi är ju kompisar, vem är det nutidens arbetarrörelse? Alltså vem är de som behöver organisera sig? Vem är bönderna idag? Alltså, nu vet vi vilka de är, men alltså, vilka är de folkrörelsefamiljerna? Vad är det som händer? Vart finns de? Och med 100 år då, det var viktigt för 100 år sedan när vi skapades. 100 år framåt är vi lika viktiga för den här målgruppen, och vi använder samma metod för vi i 100 år har bevisat att den fungerar. Men vi kanske bara måste bredda den så att vi också vågar lyfta blicken. Vilka är våra varför idag? Mm. Och det är en grej som jag tror att vi behöver göra med kortare sikt i en föränderlig värld. Mm. Vi behöver ställa oss den. Varför finns vi med jämna mellanrum? Just det. Ja. Ofta använder vi begreppet låt 100 blommor blomma. Men jag tänker att i just den här frågan kanske man måste ha någon som leder folkbildningen in i framtiden. Just det. Innan vi avslutar ska vi hinna med en fråga från chatten. Apropå olika digitala lösningar som vi har nu snabbt tvingats lära oss. Så då är frågan, och jag tänker att att du David kan få tänka extra, men ni kan få alla fundera. Hjärtefråga. Hur arbetar ni med att utöka den digitala samverkan i det moderna samhället med att nå nya nämnda målgrupper och i den utmaning vi har nu? Den grundläggande och viktigaste uppgiften vad gäller digitalisering som jag ser för studieförbunden, det är att hela vårt samhälle digitaliseras i rasande takt.
och att studieförbunden kan vara med och stötta dem som kanske inte är så med. Det är en del bland de äldre som tycker att det är utmaningar. De ser att bankkontoren stänger och de ska greja med sin app och de så behöver stöttning. En del andra personer med funktionsnedsättningar kanske har utmaningar eller andra som inte är så bra på svenska språket som behöver stöd i digitalisering. Och där tror jag studieförbunden har en jätteviktig roll att vara inne. Jag vet inte om det är den frågan handlar om. Det kanske handlar om studieförbundens verksamhet, för det handlar om människorna i samhället som har stora behov. Och vad gäller oss så är det så att det här coronaåret är ju väldigt mycket elände. Det kan man prata massor om. Men det har gjort att vår verksamhet har ställt om i väldigt hög utsträckning till att använda digitala tekniker. Och precis som det här webbinariet inte är med publik på plats utan på nätet så jobbar många studieförbund också. Och det är klart att det måste vi jobba mer för att bli ännu bättre på. Ja. Jag tänker att föreningslivet har ju ändå idag hamnat i ett läge där de digitala lösningarna är exakt lika angelägna som boken eller lokalen eller möjligheten att brygga kaffe. Och då tänker jag att studieförbunden har en viktig uppgift att erbjuda den här tekniken och de här plattformarna för att samtalet ska kunna fortgå eller mötet ska kunna hållas eller studiecirkeln ska kunna lära sig det de ser framför sig. Jag tänker om den fysiska platsen är att man öppnar dörren och häller upp varm kaffe, så är det digitala att hålla i handen och hjälpa till. Alltså just det här mjukstarta, att vi löser det. Jag vet inte heller bäst. Jag är också ny i den här jätteruschen, men vi gör det här tillsammans. Det är väl det vi har gjort med vår fysiska plats, så vi gör det digitala. Men en annan grej som bygger lite på det här med att samhället, hela samhället och folkbildningens roll i samhället, det är ju att vi inte har fiber. Alltså vi har inlandskommuner där äldreboendena inte har wifi. Att komma då som ett studieförbund och säga, ska vi inte köra ett kulturarrangemang på det boendet? Det funkar inte. Mm. Så är det ju. Det finns liksom andra moment och där behöver vi samtala med varandra för att fylla våra olika roller. För det har vi. Vi har olika roller i det här. Men det är ju också så att digitalisering, det handlar inte bara om att hålla hand. För det tror jag vi kan axla upp. Det tror jag, det är bara, det gör vi. Det är vi vana vid. Det är oavsett utmaning så tar vi den. Men då måste infrastrukturen finnas också. Bra avslutande ord. Oavsett utmaning så tar vi den. Ja, absolut. Det får väl av. Tack så jättemycket för er medverkan. Tack så mycket. Tack. Vi ska gå över en liten stund till Maria Graner som ska få ha några avslutande ord. Men jag vill också bjuda in författarna till studien. Så kanske de kan få kommentera lite då på vad panelen har pratat om. Välkomna tillbaka ni som redan har varit här och pratat. Tor och Pelle. Nu har ni lyssnat på det här. Har ni några kommentarer kring det samtalet som du pratades om? Ja, alltså det är mycket spännande som diskuterades tycker jag. Med kopplingen till hur fungerar demokratin, hur ska den fungera, hur får vi den att fungera? En del i det samtalet som jag tänkte lite på, det var flera av paneldeltagarna som pratade om det här med tillit. Att vi behöver tillit till varandra, att vi får det genom att vi umgås med varandra, att vi hittar det här i den här sociala dimensionen. Var det någonting som framkom också mycket i er studie? Vi har ju inte frågor direkt om tillit i den, så det kan vi inte säga ändå om. Men en reflektion utan att kunna koppla an till det så ser man ju, man pratar ju ofta om Sverige, att det traditionellt länge har varit ett högtillitsland. De här breda studierna som ställer de här klassiska frågan just, kan man lita på de flesta människor eller bör man vara, man kan inte vara nog försiktig i kontakten med andra. Så ligger ju ofta, har ju Sverige oftast legat väldigt högt på tillitsbarometern. Sen om det beror på studiecirklar enkom, det kanske är lite väl, men det kanske finns någonting, om det är det är lite hönan eller ägget möjligtvis. Men med tanke på hur folkbildningen genomsyrar så stora delar av det svenska samhället och gjort det så länge, så kanske inte det spelar stor roll vilket som är vilket, men just tillitsaspekten är ju en väldigt viktig del när vi tänker också kring hur man får ett fungerande demokratiskt samhälle. Just det. Jag tänker nog lite på det här med alltså, att nå olika grupper, målgrupper, områden, allt det där som vi var inne på lite grann, eller som panelen var inne på.
att då handlar det om att vara närvarande. Och det där som jag var inne på förut då, innan den här teasen jag gjorde om liksom att det finns cirklar utanför de här tre typerna. Det var ju, av en slump blev det så att ett av våra tillfällen, intervjutillfällen, så var det deltagare som då kom från det var daglig verksamhet och det var nyanlända som försökte lära sig grundkunskaper för olika jobb och sånt där. Alltså cirklar som de hade kommit med till studieförbundet baserat på annan kontakt med studieförbunden från föreningar eller kommunala verksamheter. Men när de har kommit själva och sagt att vi ska börja göra det här för att det är ett behov som vi har. Och då kunde studieförbundet svara och göra den verksamheten. Mm. Så att det finns liksom, det finns områden i samhället som ingen riktigt tar ansvar för, men som studieförbunden ibland tar ansvar för. Det tycker jag är väldigt, väldigt intressant och någonting som borde liksom diskuteras mer och funderas på. Just det. Mm. Det är väl där också som den aspekten som också dök upp lite i panelen. Alltså hur når vi de här grupperna som vi inte når idag? Och det, då är det just där man ser att de här ringarna på vattnet som du nämnde, att har man väl kommit in i kontakten så kan man också se de här möjligheterna. Utmaningen är hur får man alla att se att de här möjligheterna som kan finnas inom studieförbundens hägn, att de finns. Mm. Maria Graner, vill du komma in här också? Kommer gärna in här också. Inte minst för att verkligen säga tack för den här studien till er. Jag tror att vi kommer leva ganska länge med den, just för att ni... Vi jobbar ju på Folkbildningsrådet med att fördela statsbidrag. Vi beslutar om villkor för statsbidrag. Vi tänker liksom på systemnivå. Och så. Och att få den här uppdelningen i tre typer av cirklar så tydliggjort, även om det då fanns några som inte riktigt passade in. De tre dimensionerna så tydligt redogjorda för. För att studiecirkelverksamheten är bred. Statsbidraget ska bidra till att uppfylla statens syften med bidraget, som handlar om att stärka och utveckla demokratin, sprida kultur i samhället, höja bildnings- och utbildningsnivån och ge en mångfald människor möjlighet att påverka sitt eget liv. Det är stora och vida syften och vi har liksom en ständig pågående diskussion. Ska varje cirkel hela tiden alltid bidra till de här och på vilket sätt gör de det? Och där tänker jag att er studie ger oss verktyg och möjligheter mycket att ta med oss in när vi nu snart går in i nästa stora översyn av bidragssystemet till studieförbunden. Hur kan vi liksom ge bästa möjliga förutsättningar och ramar för den här verksamheten? Och hur kan vi också titta på varje cirkel utifrån vad den faktiskt är? Att alla kan inte leverera på alla plan samtidigt. Det är lätt att ställa liksom en programförd verksamhet mot en kamratcirkel och värdera det ena eller det andra högre eller lägre. Och jag tycker att ni visar ju att det finns olika värden i de olika cirklarna. Så att, mycket stort tack för det. Och som sagt, jag tror att vi kommer leva länge med er studie och ha väldigt stor användning av den. Mm. Så några avslutande ord utöver detta stora varma tack och förtydligande av på vilket enormt sätt ni kommer ha glädje av den här studien. Och avslutande ord också för oss då, som jobbar på den här liksom systemnivån och som möter studieförbunden och så är det ju, ja men det är fantastiskt att få ta del av deltagarnas egna berättelser, era redogörelser för vad de upplever. Också panelens vittnesmål direkt från verksamheten. Det är, som David sa, det är 600 000 människor som deltar i cirkelverksamhet varje år. Det är en liksom enorm infrastruktur som Sverige har byggt upp under många år, att som på något sätt möter människors lust till bildning, utbildning, utveckling, påverkan på samhället. Och där finns den här infrastrukturen. Och att, det är fint att få läsa de berättelserna samlat i er studie. Bra, tack. Tack avslutande ord och tack till er igen för att ni tog fram den här. Och tack Folkbildningsrådet som såg till kanske att den kom fram och blev av. Tack till alla deltagare. Maria, vill du ta ett steg till höger? Tack. Och tack till panelen och tack till er som har lyssnat. Tack för tålamodet med att vi kom igång lite senare. Det här kommer läggas upp på Folkbildningsrådets YouTube-kanal.
så det går att tipsa och sprida. Och läs den här. Stort tack för idag.